slå med skärande redskap, det är ju det som är A och O. Det gynnar blommorna bättre än att man slår med någon slående maskin. Så att vi slår en massa ängar med häst, så sen så krattar vi ihop det här och strängar det för att sen transportera bort gräset. Allt för att gynna den biologiska mångfalden. Bina och insekter, de vill ju ha blommor. Så det är de vi strävar efter att gynna.